25. Anna bygger torn med sina färgade klossar. Hon har 10 klossar, varav 3 är vita, 2 är gula, 2 är röda, 1 är grön, 1 är blå och 1 är svart. Anna bygger torn med 10 klossar, så är det precis så som i bilden där vi har de 10 klossarna av olika färg. Och sen så undrar vi då, hur många olika torn med hänsyn till färgerna kan Anna bygga? Förvånansvärt enkel uppgift för att ge 0-1-1. Det är helt identiskt med standarduppgifterna att bilda ett antal ord av ett visst antal givna bokstäver. Så det är ju dubbletter ibland, så får man kompensera för det. Det här är exakt samma räkning. Så om det hade varit 10 olika färger, ja, då hade det varit 10 i fakultet. Multiplikationsprincipen. Den första kan väljas på 10 olika sätt. Den andra på 9, 8, 7 och så vidare. Så 10 fakultet. Men nu kommer ju vissa av de här tornen att vara identiska, eftersom vi har ett antal klossar som har lika färg. Vi har ju 3 stycken som är vita. Då får vi kompensera med 3 fakultet. Det finns 6 olika torn som är identiska, eftersom de klossarna kan vi inte skilja åt. Och på samma sätt är det med att vi har 2 stycken gula och vi har 2 stycken röda. Men sen har vi då bara en grön, en blå och en svart. Men det här är den enkla räkningen på detta. Det blir 151 000. Det blir många. 151 200 stycken torn kan vi bygga. Ja, det är inte mer än så faktiskt.